Hej och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag står vi utanför Klockbacka. Området. Jo, jag tror det är Klockbackaområdet eller Löwenströmska. Vi vet inte riktigt helt säkert. Ja. Men dina tankar? Nej, men det ska bli kul. Jag är jättenervös, men ja, skoj. Du då? Det här blir en piece of cake. Uff, oj, oj, oj. Men det är i alla fall det här huset vi ska gå in i, och det är ju lite så här läskiga människor runt omkring oss. Vi får hoppas att vi överlever. Ja. Det här är Linus och Hanna utforskar. Oh, I love it. Gå inte på någonting som, för det stod farlig spänning, så på riktigt, dö inte. Tack för att du bryr dig om oss. Här kommer man ju lätt upp. Ja, och hur ska vi komma in där då? Nej, men man ställer sig ju på den där grejen och så upp i fönstret. Ja, då kommer man ju lätt in. Kom nu, Anna. Så, vad är er smarta plan? Att gå upp på den där och sen upp i fönstret. Men gud, du var försiktig. Bravo! Bra, Hanna! Men jag då? Förlåt. Jag klarar också. Du är en stark man. Wow. Kenny, don't fall! Tänk om hon som... Oh, that ass though! Tänk om hon uppligger det här. Oj, han är inne. Kan du bara ta en överblick innan jag kommer in? Hoho! Ha. Hallå? Här är någon där, se till! Säg hej! Om ni inte vill att vi ska komma in så gör vi inte det. Men va? Kom upp nu. Det är ganska ljust här inne, så det är liksom inte mörka vrån. Det är skönt. Tänk om inte jag kommer ner sen. Jo då. Bra, Hanna, give me five. Nej, men tänk om inte jag kommer ner sen. Jo då. Nej, men jag kom knappt upp, det där var farligt. Vill du ha en hjälpande hand? Men ta där i sidan. Ja, sidan. Jag var likadan. Varför är jag så smidig helt plötsligt? Hur ska vi komma ner där? Okej, då är vi inne då. Så här ser det ut. Tänk om du rasar ihop. Kolla fönstren och allting. Det här är så obehagligt. Jag vet, jag gillar det. Det här är verkligen alla signs att vi ska gå in. Det är det jag tycker om. Kolla, där är det hål i marken så går det inte. Wow! Oj, man bara hör hur det knastrar. Och där är en trappa. Gud, det här är obehagligt stort. Det är obehagligt stort. Vad var det här för något? Är det här sjukhus? Ja, det var tydligen mentalsjukhus. Ja, nice. Okej, okay. Jag ska skrämma skiten nu. Okej, okay. Tjur. Vill du ta fram min ficklampa i... Sluta! Du får göra det som måste göra det! Nej. Mission completed. Oj, vad stort det var då. Men det lär ju ha varit byggarbete här, tänker jag. De har ju bytt alla fönster, så det kanske ska bli där. Jag har satt det här glaset! Oj, toalett! Oj, det är massa så här gamla... Kolla såna här skrin! Gud, vad mycket grejer! Ja. Oj, här är något skjutit också. Vart då? Det där är ju stort skott. Alltså, man känner ju glaset går in i foten. Jävlar. Alltså, och jävlar. Gud, tänk om vi aktiverar något som gör att det här rasar. Det där är en brandsläckare. Mm, nice. Gud, vad luftigt det var. Vad står det? Nicke, Hassi, Jenny. Glad ändå att det här är mycket ljusare än allt annat vi brukar vara på. Det gör det lite mindre läskigt. Glasbucket eller så här. Fuck place. Här är en. Det där är väl trappor ner? Är de ner eller upp? Vad är det här för svart? Är det massa bajspåsar? Ändå att det inte var några råttor eller djur här. Vad är det där för påsar? De här.
Alltså hörni, kan ni bara titta? Jag tänker på den här dörren. Ser ni hur tjock den är? Typ här. Och den är inbucklad också. Ja, men det är liksom som en betong eller så här metall skyddsrum. Ja, då går vi upp då. Yes. Hanna, vi känns det bra? Mm. Mm. Känns okej. Här går slattan upp. Känna att det luktar. Ja, det är 3 våningar. Det får så till trappan. Ja. Man får inte säga hjälp här om det inte är alla. Nej, okay. Och kolla stolen. De ligger med. Ja. Hur är det här då? Ja, vilka suttit, alltså är det här Löwenströmska eller är det liksom Klockbacka? Men vad har hänt med alla tegelväggar? Alltså varför har de tagit bort, varför är det bara tegelväggar? Vi ska väl ta någon bild här sen, Linus. Alltså här i kameran. Okay. En groupie som vi brukar göra. Ja, men vad tror ni då? Har du glömt sig? Ja, jag tror. Jag vet inte vad jag tror. Oj, men... Jag vet inte. Det, nej, ska, det ska bli någonting, tänker jag här inne. Men ska de bygga om det? Renovering? Ja, de har bytt alla fönster, ser det ut som. Helt nya fönster. Ja, för det är en ny fasad. För förut var det ju gul, nu är det grå. Mm, och den är fin utav. Jag fattar inte varför de målade om. De har rivit väggarna innan. Eller inuti. Mm. För att liksom renovera dem på nytt. Jag tror precis att de ska bara renovera det här. Det är det de håller på med. Men vad ska det bli här då? Det vet jag inte. En herrgård? Ett hus. Nej. Alltså Klockbackområdet, det är lite skumma, men kan man säga så? Ja. Du dömer folk då? För då, jag och Hanna var här för ett år sedan och då var det liksom, vi skulle kliva in i något hus som vi trodde var vi i det. Och rätt då bara kom någon och bara, hello. It's me. Nej, men de bara, vad som sa, if you want to find God, you can find it here. Ja, de bara blå massa. Mm, då ville att vi skulle gå in också. Så jag hamnade vid sprang. Märka din då. Men jag tror det finns en till våning. Det finns en till våning. Jag såg en till trappa. Du är det? Mm. Let's go. Kan kolla upp. Ja. Let's go. Börja filma med den där. Ja, det är alltså kappen här. Nej, den här såg jag röra sig, den såg väldigt. Det är för att det är öppet, det är vinden. Men ändå, kanske. Men det här tycker jag också lite så här, med tanke på elledningen och skit. Ah. Nej, akta de här sladdarna så inte får en stöd. Ja, jag tänker vi rör ingen sådana där el. Nej, det stod att man kunde få stöd. Ja, det kom vi ut på. Oj. Oj, sprängt toalett med bajs. Oj, det här är så jävligt varligt badrum. Ja. Men tänk så här, vilka som sitter i de här cellerna. Är det celler? Och handikappstoa. Sluta. Där är en till trappa. Vi kan gå och kolla på balkongen. Men gå inte... Nej, inte ut. Fast ändå, man måste ha bytt ut för ett tag sedan. För jag tänker så här, de är helt nya men de är ändå krossade. Ja, här är den här lappen också som var på den nya. Ja, så det är ju nytt men det är ändå gammalt. Tredje våning. Ja, let's do that. Alltså jag tänker så här, mönster i... Alltså fatta vad kul att köpa det och renovera det här. Ja.
Tänk om inte vi tittar tillbaks där vi... Jo, det gör vi. Ni som tittar på det här, har ni varit här? Vet ni vad historien är bakom det här? Oj, det finns ännu en trappa. Oj. Vi får söka på... Man kan gå upp på vinden. Ja, alltså jag, det finns... Vänta, då är det typ... Det är sex våningar. Helt sjukt. Med källaren. Ja, det måste ju vara. Och här är ju tredje. Då är fem. Nej, fyra är det här. Det här är fjärde våningen. Ja, då är det fem. Här är också öppet. Den där var ju faktiskt obehaglig. Den här vagnen. Undrar hur länge sedan de bytte fönstren? Titta, här är det. Vår bil, där står bilen. Men hej, här är jag. Wow. Alltså fatta att renovera det här. Och ha det här typ som en stor matsal. Mycket fint. Jag känner att golvet var liksom lite mer... Där var det mjukt. Släppare. Och gå inte där in. Nej men Linus, du får inte rasa ner. Hade det varit lite kul. Nej. Vad hade ni gjort då? Ja, jag vet inte. Nej, det är slutfärdigt. Det är mycket krossade toaletter. Mm. Shut down. Fucking shit man. Kolla de här, jag vet inte, springorna i taket. Vad är det här? Typ el? Va? Men sluta, inte, nej, nu fick jag dem på golvet! Men nej, det där är farligt, jag är inte så. Gud, jag tror alltså, jag fick en rytta. Nej, men det är inte bra, alltså, det tål inte så. Nej, alltså, jag visste att det var mjukt. Ja, jag sa att det var mjukt där. Ja. Jag kan inte göra något så att det. Nej, det är det jag menar. Det rakar inte sönder. Men, måste de måste ju få lite adrenalin. Nej, men inte om du ramlar igenom och dör. Ja, tack för att du skriver om mig. Jag tycker. Alltså, det är som att man har trästammen. Ja. Ska vi gå upp för vinden, eller? Ja, det gör vi. Här är vinden. Jag får inte bli klar. Prostit. I'm sorry. Oj, okej. Okay. Oj, nej men det där lät inte bra. Det är lite läskigare här. Ah! Ah! Oj. Oj, det blir lite mörkt. Shit. Ja. Här kommer vi inte. Alltså det är liksom bara... Oj, han var försiktig. Nej, det är glas. Men gud, är det någonting där uppe? Kolla. Nej, här kommer vi inte upp. Nej. Vad kul så länge det varade. Men jag är lite taggad på att se källaren. Ja, då går vi dit. Ja, men då går vi dit. Då går vi dit. Om vi inte kommer tillbaka, ring 112. Nej, men sånt där gillar jag inte. Det här skulle inte kunna vara en skola också. Ja, lite skolpark. Håll leda på mig. Okej. Okay. Spring. Nej, skräm inte mig. Nej, det är ju här. Det lät som Leo viskade något. Ja, jag sa att vi skulle springa ifrån dig, men han vägrade. Nu är vi på andra våningen. Jävlar, jag gick på elledningen. Oj, hörni, shh. Det går någon där ute. Och du skriker inte det. Åh, jävlar. Tänk på att folk bor också åt det här hållet. Jävlar, hur ska vi komma ner här? Om det finns. Det var den källaren. Oh my gosh. Nej men fy, här kan vi inte gå ner. Usch. Får se. Där tror jag att det är helt mörkt för att... Kolla, det är kolsvart. Vad heter det? Trägrejer, det kommer ju vara kolsvart. Nu blev det ju genast lite läskigare. Spänningen stiger. Jo, den där stolen också. Ja. Det är där när någon vänder sig och nu bara... Och det gnisslar och så. Det luktar inte gott där nere. Kan du filma där vad som är där inne? Shh, Leo. Ja, alltså gud. Perfekta stället de har. Här är ju väldigt mycket liksom. Gud, jag har typ panik av vad det är. Det är så bra. Nej, men det var så mycket gångar. Det var så mycket dörrar. Ja, men det är väl lika stort som det här antar jag. Ja, jag tror det. Bom, bom, bidom, bom, bidom, bom. Jag
Här känns det som att det har varit en dusch. Ja, kanske har varit. Det här är en glas. Typ. Oj, oj, aj, fötterna. Det var mycket glas det. Ja. Men kan man inte kolla lite? Jag tänker på så här arkiv. Har de kvar så? Oh my god. Men de har så här arkivskåp. Kolla. Nej, usch. Oj, lite. Det känns säkert som att det rensat här. Det var lite tråkigt. Det var bra man fick klappa. Oh, nej, det var rensat. Och tomt. Men hörni, jag tänker, ska vi försöka hitta en bra väg ut eller ska vi ta samma väg ut? Jag tänker att vi tar samma väg ut faktiskt. Ja, det känns svårt här. Det känns svårare att gå ner än att gå upp faktiskt. För nu måste vi typ glida på något sätt ner. Man får hoppa ner. Akta så inte fönstret. Jag tänker nu är jag tvåa. Men... Alltså den är så långt ner. Vi stod ju på knä. Oj, ja, men det där känns ju lite. Aj, fy fan, det här är ju fan läskigt alltså. Ramla inte nu. Var du gått tillbaka? Så där, där, nu har du. Går det bra, Hanni? Gör det bättre själv. Nej, jag kommer inte kunna. Mm, jag fattar inte vad ni gjorde. Oh, bra, Hanna. Oj, kolla din rumpa. Jag är jättesmutsig. Ja. Hur var det här nu då? Det var inte farligt. Nej, det var faktiskt inte så. Ja, visst var det inte så farligt, Hanni? Nej. Vi hittade inga, vi hittade inga lik heller. Så, det nej. Så nu har vi varit inne i Lövenströmska. Ja. Yeah. Röv oss. Uno, dos, tres. Oj. Sådär, då var det klart. Bye bye. Hejdå.